Det har ju varit lite hela havet stormar i MFF-truppen den här vintern. Många nya spelare har kommit in och i dagens Studio Florida sitter vi ner med två stycken av dem som faktiskt, vi ska väl inte säga att de är lika som Bär, men de har stora likheter och spelar på samma position som defensiva inomittfältare. Vi träffar Erik Andersson och Oskar Lewicki. Jag började med att fråga Oskar om hur det är att spela med Enoch Kofi Adu. Jo, jag tycker det har fungerat bra. Otroligt skicklig spelare ju såklart. Vi tycker vi kompletterar varandra bra. Vi kan båda skickliga med bollen och han kanske lite skickligare till och med än mig. Och sen tar vi båda ansvar i defensiven. Så det, ifall en skulle försvinna upp lite så är det ingen fara för då är den andra kvar där. Så det funkar jättebra tycker jag. Tänk oss här, det har varit en hel del taktisk träning redan. Är det inte väldigt tidigt på säsongen att man är inne i de bitarna redan? I och med att det är så pass nytt lag och många nya spelare så tycker jag väl inte det är så konstigt att man försöker få bitarna på plats. Det är ändå tävlingsmatch ganska snart, så det tycker jag det är bra att vi får igång det. Tycker du att ni hade behövt, med tanke på nya spelare och delvis mitt system, behövt fler matcher innan Svenska Cupen var igång? Nej, det tror jag inte. Det känns bra. Det känns bra på träningar, det känns bra här i matchen senast. Så det tror jag inte. Det kommer nog sitta på plats istället. Erik Andersson, du kommer ju från Landskrona Boys i Superettan. Mm. Hur stor har omställningen varit, tycker du, rent träningsmässigt? Rätt stor skillnad. Tempot är mycket högre och mycket bättre kvalitet på allting egentligen, på träningarna, på spelarna. Och man måste vara på hugget hela tiden. Du är bara 17 år, hur har din kropp reagerat? Känner du dig sliten redan nu? Det är lätt hänt när man börjar köra hårt. Jag borde ju klara av att träna mest egentligen, eller hur? Men det känns bra än så länge. Ja, du tänker på att du är ung, ofta är det ju så att man kanske inte är fullt utvecklad i alla muskler. Nej, men det känns bra. Yeah. Hur tycker ni läget har varit så här långt här? Ja, väldigt roligt. Bra upplägg tycker jag. En jättefantastisk anläggning här som vi kan utnyttja och göra lite vad man vill på. Här finns tennisplan och här finns basketplan och fint gym och bra mat och allt sånt här. Så det är jättebra, bra upplägg här. Sen såklart roligt att komma på gräs och roligt att kunna träna i bara shorts och t-shirt också. Jag antar att det är stor skillnad mot Landskrona Boys även det här. Det var inte den typen av läger kanske? Ja, det är väldigt stor skillnad. Det är det. Hur trivs du här? Trivs jättebra. Samma som han. Vad gör du helst när du är ledig här? Här? Ja. På shop. Det är det som är... Vädret har ju varit lite upp och ner om man ska vara ärlig. Det kan låta att ni har inte varit här tidigare, men här ska det kunna vara så här soligt hela tiden. Har det stört er mycket med regn och lite blåst tycker ni? Nej, inte direkt. Det är klart att det blir kanske lite sämre kvalitet på träningarna när det blåser en massa, men i övrigt så är det bara att anpassa sig. Då sitter man på rummet och spelar en massa kortspel eller så här om det regnar. Eller hitta på något annat liksom. Så det har inte varit några problem alls. Erik, i det här sättet att spela som Åge har visat upp hittills med två defensiva mittfältare, ser du dig som en av i den rollen eller var skulle du helst spela? Jag ser mig som en av de två på mittfältet. Sen kan jag ju spela som den andra också, men jag vill helst vara med och bygga upp anfallet också. Om man ska jämföra med Landskrona, hur spelade du där? Var det mer 4-4-2? Ja, det var väl, då var jag ju en av de två på mittfältet. Hej. Nu tappar jag bort mig. Det var lite norrmän som passerar förbi. Ja. I Landskrona, hur spelade du där så att säga? Det var väl lite mer defensivt. Vi hade ju ett tufft år. Och fokuserade väldigt mycket på försvarsspelet. Så det blev inte så mycket anfallsspel för de två på innerfältet, utan det var mer försvarsspel och tänka på det defensiva och städa upp där på andra bollar och sånt. Jag tänker just för dig, Oskar är tämligen rutinerad även om han är ung och Kofi Adu har ju väldigt mycket rutin.
lär man sig mycket av dem på träningar och att se dem i aktion? Ja, absolut. Det är väl bara bra att få träna med spelare som etablerade allsvenska spelare och som spelat landskamp också. Det kan inte bli bättre. Är det många som har varit imponerade av vad man har sett av Erik här? Vad tycker du om det? Jag är jätteimponerad också. Det är väldigt komplett spelare tycker jag. Ser ju en fantastisk vänsterfot både passningsmässigt och fantastiskt avslut också. Och sen så förvånat mig lite att han är väldigt skicklig i defensiven och också en stark spelare. Jag trodde han hade mest kvalitet i offensiven, men han har visat på träningar att han är en bra bollvinnare också. Så det är alla möjligheter till att få gott om speltid. Vad tycker du Oskar styrka på planen? Väldigt bra bollvinnare. Vinner mycket boll och sen han är skicklig med boll också. Vågar hålla i den, är lugn och trygg. Är inte rädd för att ta emot bollen på mittfältet om det kommer någon i ryggen eller någonting. Jag tänker att ni var ju faktiskt de två första som skrev på redan i december någon gång. Mm. Eller ännu tidigare kanske. Ja, det var väl i november till och med. Till i november, mm. Ja. Då var det ett helt annat lag. Ja. Hur känns det för er nu? Känns det snopigt att det blev ett annat lag? Eller var ni beredda på att det skulle bli så? Jag var ändå beredd på att de skulle... Eller man trodde ju att de skulle sälja en del spelare och att det skulle komma in nya. Så förvånade jag inte. Hur upplevde du det, Oskar? Det var väl ganska väntat. I och med laget hade gått så bra som det hade gjort. Och många tämligen unga spelare och så här och en del utgående kontrakt så var man ju beredd på att det skulle bli en del förändringar. Sen just specifikt vilka spelare hade man väl inte full koll på, men det är väl ganska väntat. Sen så är jag väldigt imponerad av vilka spelare de har tagit in och gjort ett fantastiskt arbete där. Måste jag säga. Och det ska bli riktigt spännande och se hur vi får ihop det här. Ja, det är ganska kul. Det känns som att det är inte bara vi bredvid planen utan även ni själva den här gången som har en lite speciell känsla av att det känns som att ni verkligen vill ha nästan en tävlingsmatch för att se hur det funkar. Ja, exakt. Ja, nej, det man är ju på liksom här, väldigt spänd och det känns väldigt bra. Sen så är det ju, när det väl kommer till match så ska man ju leverera, det är ju det handlar om. Men det är en jättebra känsla än så länge. Vad tyckte du om de 60 minuterna du såg den tänkta uppställningen spela innan du själv kom in? Jag tyckte i början var det lite småstressat. Fick inte igång spelet direkt, men de pressade ju rätt högt så det var lite svårt att spela igenom. Men sen blev det bara bättre och bättre hela tiden och tyckte inte över matchen och styrde allting egentligen. Så jag tyckte det så bra ut. Det var ju DC United MFF-möte. Vi ska säga att nu är det Tampa Bay som står för motståndet på torsdagen och det är ett lite sämre lag misstänker man att spela i en underliga. Mm. Hur är det med kompisar och sånt? Har ni hittat era favoritpolare redan i laget? Vem hänger ni med? Det är väl lite olika. Men jag tycker det verkar som att alla kommer väldigt bra överens. Det är inte jättemycket grupperingar och så här så att man bara är med samma hela tiden. Men jag känner ju Helander och Kron sen innan U21-landslag och så här. Så det har ju blivit naturligt att man är med dem en del. Och sen så hänger man ju med norrmännen och Ado som man bor tillsammans med. Och så här. Sen Erik hänger man ju med lite också ibland. Försöker lära han lite hur det går till. Vem har du hittat här annars? Det är väl de man bor med som man umgås mest med. Vilka bor du med? Piotr och Frans. Men sen är jag inte... Kan jag röra mig runt bland alla egentligen. Så alla är jätteschyssta. Alla är enkla att snacka med. Så det känns bra. Jag tänker vi måste ju titta lite framåt. Jag har frågat flera av de andra. Vilka blir era toppkonkurrenter i Allsvenskan nu? För jag förmodar att ni tänker vara med då. Det är väl de som brukar ligga där, antar jag. Det är ju IFK, AIK, Elfsborg och Häcken möjligtvis som kan vara där uppe och fightas. Så det är väl de vanliga i princip. Vad tror du, Erik? Jag tror samma som han. Hammarby kan lägga sig rätt högt upp också, men annars är det väl samma lag som Oskar. Hur ser det ut framåt hösten då? Hur länge finns ni med i Europa? Hur långt går Malmö FF den här gången?
Jag räknar med att vi ska spela hela 2015 ut i alla fall. Kommer vi vara i Europa. Det är det vi siktar på i alla fall. Sen får vi se. Vad tror du, Erik? Kan ni rent av vara vidare till det där spelet efter jul? Man hoppas ju på det. Det är klart man tror att laget kan klara det också, men vi får se hur det blir. Hur blir det att åka hem till vintern efter det här? Jag tycker det är rätt skönt. Man är ju en liten bubbla här såklart. Men man saknar ju det där hemma också tycker jag i alla fall. Det är klart det är skönt med värmen och så här, men man ska ändå tillbaka till verkligheten någon gång. Så det är det liten, vad ska man säga, en konstlad värld ni lever i här? Ja, man kan inte gnälla. Väldigt skönt att få åka iväg i några dagar och slippa kylan i Sverige och bara träna och hänga med laget.